Steg. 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 Chef. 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 Mormor. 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 Klassrum. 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 Polis. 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 Mycket. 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 Besök. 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 Näsa. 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 Baka. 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 Sjunga. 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 Steg. Steg. Chef. Chef. Mormor. Mormor. Klassrum. Klassrum. Polis. Polis. Mycket. Mycket. Besök. Besök. Näsa. Näsa. Baka. Baka. Sjunga. Sjunga. Middag. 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 Kärlek. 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 Läsa. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av.
Använda sig av. Gruta. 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 Skal. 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 Svart. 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 Häftigt. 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 Vild. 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 Skjorta. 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 Middag. Middag. Kärlek. Kärlek. Läsa. Läsa. Använda sig av. Använda sig av. Gruta. Gruta. Skal. Skal. Svart. Svart. Häftigt. Häftigt. Vild. Vild. Skjorta. Skjorta. Brandman. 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 Muskel. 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 Blå. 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 Cykel. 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 Tvätta. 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 Så. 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 Potatis. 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 Lyssna. Lyssna.
Lyssna. Lyssna. Volleyboll. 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 Vegetabiliska. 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 Brandman. Brandman. Muskel. Muskel. Blå. Blå. Cykel. Cykel. Tvätta. Tvätta. Så. Så. Potatis. Potatis. Lyssna. Lyssna. Volleyboll. Volleyboll. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Jobb. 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 Törstig. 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 Myra. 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 Komma. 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 Byxor. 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 Gul. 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 Borsta. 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 Rena. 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 Smörgås. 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 Låna. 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 Jobb. Jobb. Törstig. Törstig. Myra.
Myra. Komma. Komma. Byxor. Byxor. Gul. Gul. Borsta. Borsta. Rena. Rena. Smörgås. Smörgås. Låna. Låna. Botten. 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 Brorsan. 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 Djur. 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 Dotter. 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 Får. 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 Efter. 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 Runt. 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 Minne. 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 Bild. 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 Ge. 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 Botten. Botten. Brorsan. Brorsan. Djur. Djur. Dotter. Dotter. Får. Får. Efter. Efter. Runt. Runt. Minne. Minne. Bild. Bild. Ge. Ge.
Brev. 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 Äta. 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 Hacka. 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 Gaffel. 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 Farfar. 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 Kust. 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 Bok. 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 Ansikte. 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 Dra. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Räv. Räv. Äta. Äta. Hacka. Hacka. Gaffel. Gaffel. Farfar. Farfar. Kust. Kust. Bok. Bok. Ansikte. Ansikte. Dra. Dra. Ha sönder. Ha sönder. Knä. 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 Väder. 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 Linjal. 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 Förmögenhet. Förmögenhet. Förmögenhet.
Förmögenhet. Äta. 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 Mygga. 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 Ung. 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 Levande. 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 Tallrik. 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 Bra. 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 Knä. Knä. Väder. Väder. Linjal. Linjal. Förmögenhet. Förmögenhet. Äta. Äta. Mygga. Mygga. Ung. Ung. Levande. Levande. Tallrik. Tallrik. Bra. Bra. Hitta. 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 Stå. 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 Nacke. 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 Skog. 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 Stol. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Klar. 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 Rädsla. Rädsla.
Rädsla. Rädsla. Kontanter. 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 Armbåge. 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 Hitta. Hitta. Stå. Stå. Nacke. Nacke. Skog. Skog. Stol. Stol. Njut av. Njut av. Klar. Klar. Rädsla. Rädsla. Kontanter. Kontanter. Armbåge. Armbåge. Frånvarande. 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 Tillbaka. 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 Blod. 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 Inbjudan. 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 Avsluta. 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 Socker. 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 Nötkött. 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 Hund. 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 Fotboll. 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 Suddgummi. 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 Frånvarande. Frånvarande. Tillbaka. Tillbaka. Blod.
Blod. Inbjudan. Inbjudan. Avsluta. Avsluta. Socker. Socker. Nötkött. Nötkött. Hund. Hund. Fotboll. Fotboll. Suddgummi. Suddgummi. Lejon. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Mor. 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 Seger. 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 B. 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 Sjuksköterska. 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 Tacka. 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 Flytta. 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 Tala. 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 Kör. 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 Lejon. Lejon. Lära sig. Lära sig. Mor. Mor. Seger. Seger. B. B. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Tacka. Tacka. Flytta. Flytta. Tala. Tala. Kör. Kör.
Moster. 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 Hjälte. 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 Hål. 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 Sälja. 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 Ägg. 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 Växa. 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 Snabb. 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 Närvarande. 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 Lära. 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 Varm. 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 Moster. Moster. Hjälte. Hjälte. Hål. Hål. Sälja. Sälja. Ägg. Ägg. Växa. Växa. Snabb. Snabb. Närvarande. Närvarande. Lära. Lära. Varm. Varm. Skicka. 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 Igen. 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 Anteckningsbok. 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 Studie. Studie. Studie.
Studie. Bra. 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 Lektion. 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 Ut. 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 Get. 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 Tärningar. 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 Flyga. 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 Skicka. Skicka. Igen. Igen. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Studie. Studie. Bra. Bra. Lektion. Lektion. Ut. Ut. Get. Get. Tärningar. Tärningar. Flyga. Flyga. Vänta. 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 Håll. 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 Tå. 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 Tumme. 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 Delfin. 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 Studerande. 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 Hud. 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 Lärare. Lärare.
Lärare. Lärare. Göra. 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 Skrika. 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 Vänta. Vänta. Håll. Håll. Tå. Tå. Tumme. Tumme. Delfin. Delfin. Studerande. Studerande. Hud. Hud. Lärare. Lärare. Göra. Göra. Skrika. Skrika. Läkare. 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 Tryck. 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 Prova. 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 Ursäkt. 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 Skede. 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 Äpple. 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 Tjock. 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 Torr. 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 Bro. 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 Ris. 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 Läkare. Läkare. Tryck. Tryck. Prova.
Prova. Ursäkt. Ursäkt. Skede. Skede. Äpple. Äpple. Tjock. Tjock. Torr. Torr. Bro. Bro. Ris. Ris. Familj. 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 Hoppas. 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 Kock. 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 Passera. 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 Jaga. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Hög. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Kanin. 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 Bröd. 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 Familj. Familj. Hoppas. Hoppas. Kock. Kock. Passera. Passera. Jaga. Jaga. Ha kvar. Ha kvar. Hög. Hög. Koka upp. Koka upp. Kanin. Kanin. Bröd. Bröd.
Kyckling. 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 Skära. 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 Bära. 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 Häst. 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 Groda. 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 Sluta. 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 Små. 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 Gråta. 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 Säga. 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 Bakåt. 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 Kyckling. Kyckling. Skära. Skära. Bära. Bära. Häst. Häst. Groda. Groda. Sluta. Sluta. Små. Små. Gråta. Gråta. Säga. Säga. Bakåt. Bakåt. Molnig. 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 Farbror. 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 Blåsigt. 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 Lätt. Lätt. Lätt.
lätt, våt, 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 sätta, sätta, sätta. Sätta. Hemlighet. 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 Kök. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Glädje. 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 Molning. Molning. Farbror. Farbror. Blåsigt. Blåsigt. Lätt. Lätt. Våt. Våt. Sätta. Sätta. Hemlighet. Hemlighet. Kök. Kök. Tvärs över. Tvärs över. Glädje. Glädje. Mat. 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 Lögn. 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 Kläder. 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 Kontrollera. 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 Grön. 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 Älskling. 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 Penna. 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 Rök. Rök.
Rök. Rök. Tror. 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 Strumpor. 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 Mat. Mat. Lögn. Lögn. Kläder. Kläder. Kontrollera. Kontrollera. Grön. Grön. Älskling. Älskling. Penna. Penna. Rök. Rök. Tror. Tror. Strumpor. Strumpor. Ljuv. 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 Av. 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 Galen. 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 Ny. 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 Smutsig. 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 Arg. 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 Gå. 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 Mus. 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 Baseball. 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 Ringa. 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 Ljuv. Ljuv. Av. Av. Galen.
galen, ny, ny, smutsig, smutsig, arg, arg. Gå. Gå. Mus. Mus. Baseball. Baseball. Ringa. Ringa. Skrivbord. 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 Träffa. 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 Lång, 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 tidigt, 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 tidigt. Innan, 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 kall, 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 kall. Fläsk, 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 springa, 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 springa. Falla, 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 klocka, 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 klocka. Skrivbord. Skrivbord. Träffa. Träffa. Lång. Lång. Tidigt. Tidigt. Innan, innan, kall, kall, fläsk, fläsk, springa, springa. Falla, falla, klocka, klocka,
Gråa. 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 Måltid. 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 Resten. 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 Göra. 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 Anlända. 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 Blåsa. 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 Ton. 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 Spela. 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 Hatt. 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 Kvinna. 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 Gråa. Gråa. Måltid. Måltid. Resten. Resten. Göra. Göra. Anlända. Anlända. Blåsa. Blåsa. Ton. Ton. Spela. Spela. Hatt. Hatt. Kvinna. Kvinna. Barberar. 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 Drake. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar.
Stanna kvar. Dålig. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Leende. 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 Fånga. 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 Växla. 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 Hungrig. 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 Barberar. Barberar. Drake. Drake. Tycka om. Tycka om. Stanna kvar. Stanna kvar. Dålig. Dålig. Skaffa sig. Skaffa sig. Leende. Leende. Fånga. Fånga. Växla. Växla. Hungrig. Hungrig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Mun. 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 Vita. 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 Döda. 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 Go. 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 Gris. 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 Fattig. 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 Förstå. Förstå.
Förstå. Förstå. Gym. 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 Katt. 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 Ha på sig. Ha på sig. Mun. Mun. Vita. Vita. Döda. Döda. Go. Go. Gris. Gris. Fattig. Fattig. Förstå. Förstå. Gym. Gym. Katt. Katt. Stövlar. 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 Vatten. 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 Bära. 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 Sitta. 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 Stark. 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 Dryck. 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 Oroa. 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 Väska. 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 Både. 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 Orm. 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 Stövlar. Stövlar. Vatten. Vatten. Bära.
Bära. Sitta. Sitta. Stark. Stark. Dryck. Dryck. Oroa. Oroa. Väska. Väska. Både. Både. Orm. Orm. Fylla. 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 Mänsklig. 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 Måla. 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 Ensam. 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 Sax. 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 Sylt. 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 Dansa. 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 Billig. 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 Sköldpadda. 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 Fabrik. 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 Fylla. Fylla. Mänsklig. Mänsklig. Måla. Måla. Ensam. Ensam. Sax. Sax. Sylt. Sylt. Dansa. Dansa. Billig. Billig. Sköldpadda. Sköldpadda. Fabrik. Fabrik.
Enorm. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Runda. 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 Lim. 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 Sjuk. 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 Räkna. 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 Tå. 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 Ön. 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 Frukost. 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 Fängelse. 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 Enorm. Enorm. Gifta sig. Gifta sig. Runda. Runda. Lim. Lim. Sjuk. Sjuk. Räkna. Räkna. Tå. Tå. Ön. Ön. Frukost. Frukost. Fängelse. Fängelse. Dal. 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 Blomma. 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 Meddelande. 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 Simma. Simma. Simma.
Simma. Kort. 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 Vilja. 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 Söt. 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 Slips. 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 Godis. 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 Promenad. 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 Dal. Dal. Blomma. Blomma. Meddelande. Meddelande. Simma. Simma. Kort. Kort. Vilja. Vilja. Söt. Söt. Slips. Slips. Godis. Godis. Promenad. Promenad. Färsk. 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 Par. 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 Mjölk. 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 Mynt. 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 I. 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 Fisk. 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 Resa. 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 Känna till. Känna till.
Känna till. Känna till. Dörr. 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 Svår. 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 Färsk. Färsk. Par. Par. Mjölk. Mjölk. Mynt. Mynt. I. I. Fisk. Fisk. Resa. Resa. Känna till. Känna till. Dörr. Dörr. Svår. Svår. Anka. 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 Post. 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 Höger. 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 Köpa. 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 Låg. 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 Tandläkare. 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 Nu. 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 Behöver. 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 Hoppa. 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 Samla. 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 Anka. Anka. Post. Post. Höger.
höger, köpa, köpa, låg, låg, tandläkare, tandläkare. Nu. Nu. Behöver. Behöver. Hoppa. Hoppa. Samla. Samla. Sur. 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 Dyr. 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 Ha. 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 Punkt. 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 Ben. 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 Sova. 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 Jacka. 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 Examen. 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 Bakom. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Sur. Sur. Dyr. Dyr. Ha. Ha. Punkt. Punkt. Ben. Ben. Sova. Sova. Jacka. Jacka. Examen. Examen. Bakom. Bakom. Ring upp. Ring upp.
kropp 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 hjälp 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 hata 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 mot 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 vakt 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 fröken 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 färg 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 kolla på kolla på kolla på kolla på fot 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 långsam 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 kropp kropp hjälp hjälp hata hata mot mot vakt vakt fröken fröken färg färg kolla på kolla på fot fot långsam långsam steka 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 gammal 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 plocka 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 rösta rösta rösta
Rösta. Tand. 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 Bomba. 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 På. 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 Förlåt. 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 Prata. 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 Skriva. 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 Steka. Steka. Gammal. Gammal. Plocka. Plocka. Rösta. Rösta. Tand. Tand. Bomba. Bomba. På. På. Förlåt. Förlåt. Prata. Prata. Skriva. Skriva. Kjol. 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 Golv. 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 Elefant. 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 Beröm. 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 Arm. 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 Peppar. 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 Kniv. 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 Mage. Mage.
Mage. Mage. Ful. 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 Ledsen. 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 Kjol. Kjol. Golv. Golv. Elefant. Elefant. Beröm. Beröm. Arm. Arm. Peppar. Peppar. Kniv. Kniv. Mage. Mage. Ful. Ful. Ledsen. Ledsen. Björn. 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 Vem. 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 Fråga. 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 Bröst. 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 Öra. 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 Axel. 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 Hård. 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 Dröm. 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 Schema. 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 Sväng. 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 Björn. Björn. Vem. Vem. Fråga.
Fråga. Bröst. Bröst. Öra. Öra. Axel. Axel. Hård. Hård. Dröm. Dröm. Schema. Schema. Sväng. Sväng. Fjäril. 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 Trädgård. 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 Snabbt. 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 Följ. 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 Stor. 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 Leva. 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 Dun. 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 Öga. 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 Skratt. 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 Svag. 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 Fjäril. Fjäril. Trädgård. Trädgård. Snabbt. Snabbt. Följ. Följ. Stor. Stor. Leva. Leva. Dun. Dun. Öga. Öga. Skratt. Skratt. Svag. Svag.
Se. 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 Betala. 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 Lilla. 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 Mode. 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 Läsa. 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 Dö. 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 Brun. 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 Stolthet. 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 Ner. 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 Tillsammans. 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 Se. Se. Betala. Betala. Lilla. Lilla. Modig. Modig. Läsa. Läsa. Dö. Dö. Brun. Brun. Stolthet. Stolthet. Ner. Ner. Tillsammans. Tillsammans.